Jag heter Sara och jag är scentekniker här på Spira. Och det är väl den delen som många kanske inte tänker på att det finns. Det är ljudteknik och ljusteknik och scenteknik, och det är det som händer på själva scenen. Det händer ju minst lika mycket bakom scenen under en föreställning som vi gör på. Det här jobbet älskar jag. Det är världens bästa jobb. Att vara scentekniker innebär att vara med och förbereda inför en föreställning, såsom bygga av dekor och hjälp med rekvisita, men även att vara med under föreställningarna, se till så att allt flyter på och hålla ordning bakom scenen. Man är en del i ett större maskineri. Alla behövs för att det ska fungera, och skådespelarna är absolut en väldigt viktig del i en föreställning, men det skulle inte kunna bli något om man inte hade alla andra delar omkring, både ljud och ljus och rekvisita och scen och scenografi. Så det är kul att vara med och se en produktion växa fram. Det är jättehäftigt. Just nu sätter de upp en engelsk fars som heter Vad betjänten såg och som har premiär om en vecka. Och Sara håller på att ordna med det sista på kulissen. Bland annat att sätta fast lister på väggarna med kardborreband för att de ska vara lätta att montera ner. Kulisserna är ju just det heter. Det är en kuliss och det är trä. Själva stommen är ju trä. Men det är inte gjort i valnöt allting. Det hade ju kostat en halv förmögenhet, utan det är kartong med valnötstryck som är limmat på de stora väggarna. Golvlister och taklister, det är gjort i frigolit som vi har målat. Det är kul att vara med att bygga från början. Man har ju sina egna roller, även om man inte syns, har man sina roller bakom scenen. Och det är riktig action ibland. Man får en kick även där, att det är tempo, det är mycket energi. Och är det en bra föreställning med bra publik och bra gensvar, då smittar det av sig hela vägen, även till oss som jobbar bakom scenen. Och då kör vi snart igång andra akten då. Är det någon bakom scenen som inte är redo? Musiken har alltid haft en stor plats i Saras liv. Den har drivit henne framåt i de jobb hon har haft hemma i Märsta, då hon varit allt från vaktmästare på kulturhus till bandbokare på rockklubb och fått rycka in en hel del som ljudtekniker. Genom det har jag fått upp ögonen för ljusteknik och ljusdesign och hur viktigt det är för en konsert eller en föreställning eller en show. Att är det bra ljud, då är det skitbra. Men är det bra ljud och bra ljus, då är det wow. Liksom. Det blir en dimension till på något sätt. Hon sökte Dramatiska institutets program för ljus- och scenteknik och kom in, men tvekade ändå. På en av de sista intervjuerna så fick jag frågan om hur jag förhöll mig till att jag är så pass gammal. Och då började det snurra lite i mitt huvud och tänkte att jag kanske är för gammal. Jag kanske inte kommer orka med det här yrket så många år. För det är fysiskt tungt. Man får både klättra och krypa och bära tungt och kommer tidigt och går hem sent. Och jag tänkte att jag kanske inte orkar så många yrkesverksamma år. Så jag tackade nej till den utbildningen och tänkte att jag skulle ha ett riktigt jobb. Hon valde då istället att gå en utbildning i ljusdesign för offentliga rum på Jönköpings tekniska högskola. Så hon flyttade från Stockholm ner till Jönköping. Jönköping var ju inte alls någonting jag hade planerat eller tänkt att jag skulle hamna här. Och i början åkte jag hem i stort sett varje helg. Utbildningen inom allmän belysning innebar planering av ljus för gator, cykelvägar, parker, fasader och andra allmänna ytor. Och det är sånt där man inte tänker på att någon gör eller att någon sitter och räknar på, utan det bara finns. Man tänker på det när det saknas. När man går hem på kvällen och gatlyktorna har blivit söndersparkade, då tycker man att det är mörkt och otäckt. Men när de lyser, då går man inte att tänka, åh vad fint det var. Det var en bra utbildning och en rolig utbildning, och jag har lärt mig mycket. Men det,
teater jag brinner för. Kulturscenen var det som lockade och Sara sökte jobb som ljustekniker på Spira. Men det var scentekniker de var i behov av. Hon tog jobbet. Ett val hon är mycket nöjd med. Det är jättekul med ljus, det är jättekul med ljud, men just nu har jag nog fastnat lite på som scentekniker och vara med bakom scen, det är kul. Jag märker att jag trivs bäst när jag får jobba med något kreativt i de här miljöerna. Och det är väl skönt att man äntligen har kommit på vad man vill bli när man blir stor. Det tog några år, men ålder är bara ett nummer i min värld i alla fall. Sara trivs med att jobba bakom scenen. Men det finns även stunder då det är hon som får stå i rampljuset. Som basist i sitt band Highfly som hon har i Stockholm. Det är en trio, bluesrock. Lite gubbrock kan man nog kalla det, fast vi är tre unga tjejer. Får man säga att man är ung själv. Vi känner oss unga i alla fall. Våran grej är nog att spela live. Alla har väldigt mycket energi. Och där kanske jag får min dos av att vara på scenen. Så då är det skönt att jobba bakom scenen när man väl jobbar. Jag skulle inte kunna klara mig utan musik. Jag kan inte tänka mig ett liv utan att spela eller lyssna eller gå på konserter. Det betyder allt. Oavsett om man är glad eller ledsen eller arg eller förväntansfull. Det är alltid bättre med musik. Det är det bästa jag vet. Nu börjar jobbet också bli det roligaste jag vet. Så nu får man... Jag vet inte. Sara pendlar fortfarande mellan bandet i Stockholm och jobbet i Jönköping. Hon hoppas kunna stanna på Spira och fortsätta som scentekniker. Jag vill inte tillbaka och sitta på något kontor. Jag vill jobba inom teater. Det är 1000 gånger bättre. Det är kul att gå till jobbet varje dag. Till och med på måndag morgon.